Hey, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom Brock. Ingår i matematik 1b. Okay. När vi till exempel vi pratar om 3/5, då pratar vi om den här Brock då. Det här är täljaren. Och det här är nämnare. Okay. Vad säger nämnare till oss är att hur många gånger har du delat en hel? Till exempel, det här är min hel. 1, 2, 3, 4. Det skulle vara likadana allihopa, naturligtvis. Men vi låtsas att de är lika stora allihopa. Då är det den här nämnaren som berättar hur många gånger har man delat en hel. Den här täljare berättar det är intresse för oss. Det kan hända att den här 3/5 är någonting som jag har ätit. Eller jag har kvar. Det beror på hur det är. Men det är just nu. Vi pratar om 3/5. Någonting som jag vill ha. Så det pratar vi om den här delen. Okej. Okay. 3/5. Och man kan se också att om jag har en femtedel. En femtedel. En femtedel. En femtedel och sen en femtedel. De är 5/5. Så du kan se att den är en hel. Om jag vill ha hela, jag vill äta upp hela, så är det 5/5 vi pratar om. Då kommer jag med sånt här att om t är lika med, alltså täljaren är lika med nämnaren, det svaret är hela tiden 1. Och täljaren är mindre än nämnaren, då har vi, om vi skulle räkna den, det är mindre än 1 hela tiden. Däremot, täljaren, om täljaren är större än nämnaren, det svaret är större än 1. Då kan vi omvandla den här även i blandad form, som vi kommer att göra senare. Så det är bara den här tillfället, till exempel du har 6, vad blir det? 6/3. Då vet vi att det är ju 2. Det är större än 1. Okay. 5/3. Det är fortfarande större än 1. Så. De där är grundläggande. Nu ska vi titta på brockform och blandad form. Okay? Så till exempel när t är större än när täljaren är större än nämnaren, då kan vi omvandla den till blandad form. Okay. Om vi ska se till exempel har jag 17/3, så kan jag dividera den 17 med 3, så har jag 5. Alltså 3 gånger 5 är ju 15. Och jag har resten som är 2. Och sen behåller jag nämnaren där. Så 5 hela betyder det. Och 2/3. Okej. Okay. Så enkelt är det. Så har jag 10/4. Det är samma sak som 2 och 2/4. Men som du ser, den här kan man förenkla till och med. Så är det 2,5. Så om jag har 10 stycken, delar jag den i 4 hög varenda. Så har jag 2 högar och 1/2 hög då. Men vad händer om jag har till exempel 3 hela och 4/5? Det här är blandad form. Om jag skulle omvandla den till, jag behöver det också att omvandla den till brockform. Så vad jag kan göra är att jag multiplicerar den här med, och sen adderar jag den. Så 5 multiplicerar med 3 är 15. Adderar med 4, det är ju 19/5. Okej, okay. En till. Vi har 2 stycken och 3/4, så här multiplicerar vi den och adderar den. Så har vi 8 plus 3, så har vi 11/4. Det är inte så svårt. Okej, nästa.
oftast också är att vi kan omvandla decimal form i brockform och tvärtom naturligtvis. Till exempel en tiondel, det är ju 0,1, det vet du redan. Automatiskt skulle du veta den. Du går i matte 1b. En hundradel, det är ju 0,01. En halv, det vet du att det är 0,50. Den här måste du kunna utan till. Den här som jag skriver här nu. En fjärdedel är ju hälften av en halv, så 0,25. En femtedel, det är ju 0,20. 0,50 kan man skriva här också. Okay? Och en till, en åttondel, det är hälften av en fjärdedel, så blir det 0,125. Eller i procentet, det är 12,5%, som vi kommer att lära oss lite senare. Okej, men det finns också sådana här, till exempel vi har decimal, till exempel 4,003 till exempel. Det betyder att den här är 4 3/1000. Därför att vi har 3 decimaler, det är ju 1000. Okej? Så 2,12, det är ju 2 och 12 hundradelar. Men du kan förenkla den också med till exempel 2. Eller 4 kanske, direkt 4. Så får du 2 och, vad blir det? 3 25-delar. Så det är jätteviktigt att brockform är hela tiden i enklaste form. Så. Och det finns också sådana ungefär. En tredjedel till exempel är ungefär 0,33. Det är inte exakt. Det är ju upprepande. Det är en sjättedel. Så har vi 0,1767 till exempel. Det finns mer. 6666 är det. Så dessa är ju, man kan veta ungefär dem. Men oftast när det är så här, ungefär, så använder vi miniräknare, inte utan miniräknare. Men om du är tvungen, så åtminstone du vet att det är en tredjedel är ungefär 0,33 och en sjättedel är ungefär 0,167. Okay. Varför är det viktigt att vi kunna dessa? Det är särskilt den här. Därför att om jag säger här 0,9, då vet du att det är 9 tiondelar. Därför att 0, eller 3 femtedelar till exempel. Du vet att 0,20 är en femtedel, så 3 gånger av den är 0,6. Det är därför det är viktigaste. Kunna använda den. Okej? Det var introduktion för bråk. Och om du känner dig redo. Jag har ju skrivit här redan. Sidan 25-26. Uppgifterna 1101-1108. Och vi ses till nästa genomgång.